lilla pojken. Lilla flickan. Ja, och du är ju... Du ska ju flytta till honom bit i pälsen på dig, va? Det var inte snällt. Det var inte snällt. Nu håller den lilla flickan också. Lite olika i sättet, så den är lite busig och den är lite nyfiken i en strut, och den här är en lugna kille. Ja. Men. Vem är blyg här då? Vem är blyg? Cynthia. Flicka Cynthia. Och sen har vi Chico och Kio. Du är nog störst, va? Det är du nog. Stora allihop och fina. Ja. Men det är styggt att vända rumpan till, hörni. Så gör man väl inte. Nej, så gör man inte. Kom, lilla gubbe. Du är ju så vansinnigt söt. Och du har så myskofärg, så. Ja, vad är det för myskofärg? Och du tycker vit på nosen. Nu ser du ut på magen då. Och till dyrt på magen. Lite vitaste. Så sitter ju mamma lite dumt till när hon ska filma också. Sitter ju lite dumt till då. Ja. Ni är ju lite för högt upp kanske. Eller så är det mamma som är för långt ner. Och så den där svarta som är så svår att få bra bilder på. Men nu tror jag att ni ser lilla gubben. Ja, lilla gubben. Titta här. Ja, titta. Nej, det är ju lilla gumman. Vad dum. Det är lilla nyfikna gumman. Men det är ingen som byter av pälsen på dig, hörru. Du sticker nyfiken i en strut här. Så, då avslutar vi det här då, eftersom ni inte vill. Nu skäller hunden med, men det bryr inte ni er om. Det är ju ni vana vid. Den här lilla flickan här, den. Hon är så söt, hon har så många färger. Hon ser ut som två olika marsvin. Vit på ena sidan och svart på andra sidan. En vit tass och en svart tass. Ja. Men båda ögonen är... De är faktiskt lite rubinlysande. Så jag vet inte, möjligen... sepia den här också. I färgen. Vi får se. Det visar sig inte direkt. Upp, titta. Nu springer han iväg så att man... Vad springer du för? Du får ändå flytta från mamma snart. Så man kan inte sluta titta på er, så söta är ni. Så himla fina alla tre. Kio, Chico och Cynthia.
Kom. Så. Då får ni säga hej då. Hej då alla som tycker vi är så söta. Och så visar vi inte tycker om oss. Säger vi hej då till. Puss och kram. Hej hej.